Vi antar att siffran 4 är sig på räknaren. Hur räknar vi då? Ja, okay. Här så går jag direkt på en ganska kort metod. Det finns många olika sätt att skriva det här för att få till det här. Det man skulle kunna göra är att tänka sig att det här 478 det är detsamma som 500 subtraherat med 22 sådär. och 444 det är, vi skriver gånger. Det här är det samma som 500 minus. Och så får vi tänka här då. 500 minus vad blir 444? Ja, då måste det vara 56. Sådär. Så slår jag det här på minräknaren 500 minus 22. 500 minus 56. Sådär. Och får det till 21 000, eller förlåt, 212, 000, 212 232. Sådär. Och för att se om det här stämmer så slår jag också 478 gånger 444. Sådär, så får jag det. Och det kan jag göra som kontroll. Den här uppgiften skulle lösas utan miniräknaren Så därför det här svaret här som jag får här. Det är ju inte intressant. utan Frågan var ju inte vilket resultatet blev. Utan frågan var ju hur man räknar. Så det är ju det här som är svaret på uppgiften. Så svar. 500 minus 22 500 minus 56 Sådär.